Man gör alltid rent händerna innan man börjar dra ut. När man rensar så skymmer tandstenen lite grann. Mm. Och sen vill man att det ska vara så rent som möjligt när man börjar operera. Den och plockat ut de delarna och nu ska jag sy ihop tandköttet över och där ligger en liten tand också. Så. Den var infekterad. Katten har lite special treatment. Vi tar alltid kanylen och även plåstret och sen får de vakna inuti sin bur, sin transportbur. För en del är inte så hanterbara.